Hej, idag är det påskafton 2023. Glad påsk. Det är lördag, klockan är 18:12 ungefär. Så åker jag äta start på McDonalds har tänkt. Sen grabbar för mig också. Katten. Jo, det här är en gammal film. 4 år gammal film ungefär på en av min mammas traktorer. Hon har 3 sådana här Fortson Höglund. Pappa samlar ju på sådana. Kan man säga. Hade 3 stycken Höglund och en nyare major. Och en sån här Fortson Höglund, den är lite starkare än en Ferguson gråsugga. Den är 28 hästar vid normal varv. Bruttohästar 28,3. 28 hästar då. Och den är en Ferguson är mycket bättre på många sätt. Det är lätt att komma upp av och på. Mycket snålare och smidigare och sådär. Men Fortson är bra mycket kraftigare. Den är bara lite starkare men bra mycket kraftigare. Och då kanske man tänker, ja men kraftigare och starkare, det är samma sak. Nu kan man ju säga på lite olika sätt. Hästkrafter, då skiljer inte mycket på en Ferguson. Ferguson var 28 hästar max, tror jag. Fotogenen. Och Fortson var 31 i max. Så det skiljer inte mycket. Men den är kraftigare. Och kraftigare, det är inte hästkrafter bara, utan det är hur mycket kan utföra. Har jag lärt mig för ett antal år sedan. Det vill säga, kan du flytta en sten men, och den andra inte kan göra det, då är den andra kraftigare. Det är alltså utfört jobb, men inte vilken tid. Hästkraft är hur fort du kan göra jobbet. Men hur kraftig den är, det är vilket jobb du kan utföra, inte hur fort det är. Och en sån här Fortson, den var bra mycket kraftigare. Och då kan man tycka, Ferguson, det fanns en massa med grejer till den. Och det var ju hydral som dök tyngdeföring till traktorn bara från redskap och sånt. Så man fick bättre dragförmåga och mindre risk för stegringsrisk och sånt. Och vi hade ju Ferguson när jag var liten, 56. Och vi hade inte så mycket grejer som var Ferguson-grejer. Det skulle man egentligen ha då. Då kostade ju de också. Då var det ju anpassat för traktorn mera. Och så hade vi så här Fortson då. Vi hade en 49 som min farfar köpte ny. Och som pappa tog över sen då. Och sen skaffade jag pappa till sen, på senare tid sen. Nu är pappa borta. Men. Och då kom pappa sa att han vurmade mycket för Fortson. Och mycket för känslan också. Ferguson var ju den man använde mer så man kunde köra små jobb och sånt. Och den var smidig som jag sa. Så vidare och snål och sådär. Jämfört med Fortson. Men som pappa sa då när han levde att på sådana här Fortson då kommer man ställa för en sån här spannmålskärra bakom. Och körväg, det var inga problem. Det kunde man inte på en Ferguson. Och inte på gamla Fortson som var före de här låglundarna heller. Det var ju historiskt att dra tunga grejer, de var så korta. Men de här var ju bastanta. Man kunde ha en sån här, ja, kanske bruttovikt på 7-8 ton med både kärra och... Man säger både traktor och kärra och last på kärran. Då kanske man kunde ha en runt bortåt 10 ton, 8-10 ton sådär. Och det gick ju utan större problem. 10 var väl mycket, men 8 ton kanske man kunde ha. Kanske 5-6 tons lass. Utan större problem. Och skulle man ha det bakom en Ferguson, då, ja det gick ju också säkert om man hade rätt kärra. Men det var inte bara spännande för vilken så här, kapad lastbil som helst. Utan, det var ju andra grejer. Och lika om man ska dra någon sten och så här, så var det en kraftigare traktor liksom. Fortson Major, den som man kallar för Höglund då. Den gjordes efter andra världskriget. Hej då!